Alltså det är helt sjukt att säga det här. Men nu har vi bott 3. Nej, skulle vi inte. Alltså det är helt sjukt att säga det. Men nu har vi bott 3 år i Spanien! Och så här var det precis när vi flyttade. Då rullar vi. Så där ja, då är vi i Spanien. Woho! Här borde det låta mer. Ja! Nu svänger jag upp på parkeringsplatsen hemma. Jiho! Så. Framme. I Torrevieja. Och sen snickren. Jävlar vilken fart du har. Inför den här videon så frågade vi er tittare vad ni ville veta mer om. Så här kommer svar på några utav era frågor. Och tack så himla mycket för alla fina frågor som ni har skickat till oss. Första frågan är, hur fattade ni beslutet att flytta till Spanien? Och det svarade vi faktiskt på i våra första videos för 3 år sedan. Kolla här. Hej och tack så jättemycket för alla roliga frågor och kommentarer som vi fick när vi berättade att vi ska flytta till Spanien. Vi fick ju framförallt frågor om varför vi ska flytta till Spanien. Och det är ju såklart standardgrejerna. Bad, sol, mer fritid, äta gott, mysa, ha det bara bra och skönt. Men vi tänkte lite grann så här att det kanske är bäst att vi låter experten komma till tals här. Så jag vill presentera våran son David. Välkommen David. Hej David. Hej! Jag tänkte... Tjena mors snedbena. Vad brukar du tycka om att göra när vi är i Spanien? Bada, sola och svettas. Svettas. Absolut. Men du, om du får tänka så här då, vad ser du allra mest fram emot med att flytta till Spanien? Att jag ser fram emot att få ha värme och få börja på en ny skola. Inte för att jag tycker att skolan är dålig nu, men och att få bara ha lite varmare. Ja, chill. Fråga 1. Hur kom du på att flytta till Spanien? Det började ju med att vi köpte en lägenhet i Spanien. Och började åka till Spanien några gånger per år. Jag kände att man ville ha mer av det. Ja, precis. Att det var så tråkigt att åka hem. Att det kändes som att här vill vi vara hela tiden. Väldigt nice. Vi ville helt enkelt ha värme och ett friare liv. Och sen så kände vi också så här att om det här inte skulle funka, då kan vi ju faktiskt flytta tillbaka. Men vi gjorde så att vi sålde vår lägenhet i Sverige och hade som ingenting kvar. Utan bestämde att nu går vi all in på flytten och att bo i Spanien. Och det som kändes viktigast, det var ju att det verkligen skulle fungera för David i skolan och att det skulle fungera med språket och så. Den andra frågan vi fick var hur det är med skolorna i Spanien och då speciellt för barn med MPF. Och David har ju faktiskt spelat in en video och berättat allt om hur det är att gå i spansk skola. Kolla in den här.
Men jag tänker att vi skulle kunna fråga dig, David, för att du har ju faktiskt gått i spansk skola i 3 år nu. Hur tycker du att det fungerar? Alltså det jag tycker är bäst, det är att hänga med mina kompisar på rasten och faktiskt ha spanska lektioner. Det tycker jag är jätteroligt. Är spanska ditt favoritämne? Absolut. Man kanske inte tror det, men det är det verkligen. Sen när det gäller anpassningar för barn med NPF, då kan vi faktiskt inte riktigt svara. Både för att David har inte en NPF-diagnos och sen att det kan säkert vara väldigt olika mellan olika skolor i Spanien. Det är jättesvårt att svara generellt. Utan är det så att man har barn med NPF-diagnos och funderar på att flytta till Spanien, då behöver man nästan ta reda på det i den kommunen man har tänkt flytta till. I Davids klass fungerar det så att ett par gånger i veckan så kommer en extra resurs som hjälper till i klassen för de barn som behöver. Sen är det också så att David träffar en fysioterapeut på skolan 2 gånger i veckan och det är ju helt fantastiskt. Nästa fråga var, hur är skolan i Spanien jämfört med i Sverige? Ja, alltså det är kortare dagar, men det är mycket mer läxor. Man går i skolan klockan 9 till 14 och äter lunch efter det. Så äter man lunch så hämtas man klockan 3:30. Sen har ni ju längre påsklov och mycket längre sommarlov. När börjar du skolan igen? Jag börjar ju, vad var det, den 8 september. 8 september. Så det är länge kvar. Nästa fråga var, vad är för- och nackdelarna med livet i Spanien? Ja, och det här är det bästa med Spanien. A new home for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride. I know man passing by, life is good, best I've ever felt. Get me up, sewing in, somewhere I can find myself. Oh, I feel so alive. As I reach out to the sky. I found my way. I was in the dark against it all, but made it through the day. Cause I found my way. In bad times, I know I'll be okay. Cause I found my way. Här är det churroshjulet, kan man säga. Guldet. Nackdelarna då? Ja, det är väldigt mycket byråkrati i Spanien. Det är inte bara någonting man säger. För oss tog det ett drygt år att få ordning på allting. Och sen är det så att på många myndigheter så pratar man inte heller engelska. Så det är viktigt att antingen kunna lite spanska eller att ha med sig en tolk många gånger. Och nästa fråga var hur det går med språket om vi vuxna har lärt oss spanska. Och för mig så går det väldigt, väldigt trögt. Jag snappar upp några ord här och där, men det är inte lätt för mig. Men jag kan tycka att du är duktig på att förstå vad andra säger. Men svårare att prata. Jag tycker väl själv att min spanska senaste tiden har blivit lite sämre. Att jag inte kanske pratar lika mycket. Men jag har en plan för sommaren som vi kommer att berätta om i en annan video. Yep, stay tuned. Hur går det för dig då, David? A ver, como podéis ver, en mi opinión ha mejorado un poco, pero bueno, sigo con cosas que puedo aprender. Så det går med andra ord väldigt, väldigt bra för David med spanskan. Den här, nästa fråga, den måste jag nästan läsa för den var ganska lång. Vilka aktiviteter ägnar ni er åt? Hobby, sport, umgänge etc. Har ni hittat några föreningar eller grupper att vara med i? Hur är det sociala livet? Jag tycker ju själv att det vi ägnar oss mest åt är det här.
Nej, men annars så, Youtube är ju en gemensam hobby. Just att spela in videos så här och berätta om livet i Spanien. Och förhoppningsvis inspirera andra som kanske vill flytta. Fundera på det. Vad gör du då, David? Alltså det jag gör liksom är väl att hänga med kompisar, spela med mina kompisar. Ja. Och vad gör pappa då? Gör du något? Ja, fixar hemma känns det som. Och work. Ja. Det är så det känns. Mellan jobb och vardagssysslor så är det inte så himla mycket tid över. Sen är vi väl ganska dåliga på det här med att umgås med folk. Ja. Ska vi vara ärliga har det blivit mindre av det i Spanien än vad det var i Sverige. Så den som vill bjuda på en kopp kaffe och lite fika och ha ett litet snack så hör av er. Jättegärna. Men hur har de här 3 åren varit egentligen? Vad säger du, David? Alltså jag tycker att de här åren har känts som ett paradis. Ett paradis. Ja. Du trivs bra alltså? Ja. Men jag känner samma sak och jag känner alltså nu på något sätt när vi har bott här i 3 år att det har blivit ett annat lugn när man verkligen har fått till vardagen på ett bra sätt och att vi har gått igenom allt det här med alla registreringar och allting som behöver komma på plats i början. Så nu är det ju som en mer lugn vardag. We're on it liksom. We're on it. Bra, David. Pappa, har du något att tillägga? Nej, ni sa ju allt där. 3 fantastiska år Ja. helt enkelt. Hej då! Hej då! Hej då. Håll käften, fågel.